kolhydratrik kost. Vad säger vi här då? I jämförelse med till exempel en kost med mycket fett. Då har jag gjort ett experiment där de testat att äta en enda stor fet kost. Och då har de sett att blodflödet har minskat upp till 30%. Och detta är ju både dåligt för just näring och syre. Att komma in i cellerna och komma till cellerna. Och 30% kanske inte låter så mycket, men det är ganska mycket ändå. Alltså, man märker ju inte av det direkt, men det är ändå sämre för just träning och sportatletism. Och det var många också känner att de känner så otroligt mycket rörligare och känner mer och mer att de vill röra på sig. Det finns olika anledningar för det förstås, när de äter massvis med frukt och massvis med kolhydrater. Känner mer kraft. Men en av dem skulle kunna vara att de faktiskt får mer blodflöde, mer näring, snabbare ut i cellerna. Syre och överhuvudtaget näring. Och även att få bort naturliga slaggprodukter. För hela tiden så produceras det slaggprodukter från cellerna. De tar hand om näringen och sen så blir det slaggprodukter. Detta vill vi få bort. Och det vill vi inte ha segt blodflöde helt enkelt. Hel- och kolhydratrika källor som frukter, rötter, grönsaker och grynor har fördelen att innehålla skyddande ämnen som fytonäringsämnen, mer antioxidanter, vitaminer och mineraler. Och det är lite grann om det här paketet. Att det är perfekt paket av allting det behöver om det är en kolhydratrik produkt eller källa. Som är hel förstås då. Och minimalprocesserad. Lättlösliga och icke-lösliga fibrer. Som inte de här feta källorna har tillräckliga mängder. Till exempel animaliska produkter. De har noll i fibrer. Och fytonäringsämnen. Noll. Såvida man inte äter innehållet från ett rådjur eller liknande. Där finns det möjligtvis fytonäringsämnen. Just tarmen tänker jag på då. Eller magsäcken när de precis har ätit så. Och det var många rovdjur också i siktar sig på när de tar död på ett djur. Att de siktar sig på magen och öppnar upp tarmen. Det är lättast där att komma åt förstås. Och där finns det också väldigt mycket näringsämnen. Just de här lättsmälta och nersmälta olika grönsakerna som de har ätit, gräset och så vidare. Väljer man en kost som innehåller animaliska feta produkter får man i sig skadliga ämnen också som IGF-1 och cancerframkallande ämnen och det finns många andra ämnen. Det finns då det röda området där det finns då animaliska produkter som är processerade olika sorter och så finns det även då de vegetabiliska sidan som också har processerats extremt hårt och det har negativa effekter också. Men om man väljer då en hel kolhydratrik kost så får man den här pangen av att känna sig mer motiverad att träna och mycket annat. Och det kan vi faktiskt också göra som en punkt faktiskt. Men det tar vi inte upp nu. Nästa grej här då. Förebygga och läka sig från sjukdomar.